Tror nog knappt att jag äter en ugnspannkaka på flera årtionden, så har det blivit en absolut favorit på sista tiden. Jag har lagat ugnspannkakor högt och lågt, mest till mig själv som den här mat när man inte har lust att laga så mycket mat. Det är väldigt enkelt att göra en ugnspannkaka, så även ni som inte har någon vana vid matlagning ska nog våga er på det här, tycker jag. Det är tre ingredienser, kanske lite salt och socker också. Det är mjölk, mjöl och ett ägg. Och ska man bara göra till en person så blir det lagom med ett ägg, en deciliter mjöl och 2 deciliter mjölk eller gräddmjölk. Och det har jag ställt fram här på bänken. Jag har inte riktigt gräddmjölk, för jag kokade mina fläsktärningar häromdagen till en annan maträtt. Och då fick jag lite fläskspad över, så jag tog en halv deciliter fläskspad, en halv deciliter grädde och en deciliter mjölk ungefär. Så får jag lite sälta och fläsksmak på köpet, tänkte jag. Så, men man tar mjölk om man har det, man tar gräddmjölk om man hellre vill ha det, en rundare smak. Och sen blandar man ihop det här. Frågan om man ska ha salt, då får man smaka på sin smet, därför att det beror lite på vad man har haft i från början och hur salt fläsket är som man ska i, eller om man inte ska ha något fläsk alls utan äta det som vanlig pannkaka, då behövs nog lite mindre salt. Men lite salt tycker jag att man ska ha i ändå, för annars smakar det ingenting. På samma sätt så tycker jag man ska ha i lite socker även om det är en fläskpannkaka, för annars får man inte den rätta fylligheten i smaken, tycker jag. Men det är mina personliga preferenser. Du får pröva dig fram till något som du tycker passar dig också. Vi börjar med att smörja formen. Jag använder numera olja. Vanlig rapsolja. Alltså någon som inte smakar så mycket. Jag tycker det släpper bättre, eller också har jag haft tur. Och det är ju smidigt också. Man behöver inte smälta något smör. Och jag oljar ända upp på kanterna, därför att jag inte vill ha massa besvärliga diskar. Sen tömmer jag i mina fläsktärningar, för jag tänkte de kunde få gå lite i ugnen medan jag gör pannkakssmeten. Det är väl ett hekto ungefär. Det är som man har i de här små paketen med färdigtärnat bacon och fläsk. Jag tror de är på 140 gram. Så att det kan vara lagom. Det är rikligt till en person. Sen låter jag det gå på 225 grader i ugnen, samma temperatur som vi ska ha till pannkakan, i 5-10 minuter, så att de tar lite färre, blir lite stekta på ytan, medan jag blandar ihop min pannkaksmet. Jag tar ägget och mjölet först och sen hälften av mjölken eller vätskan, för jag vill ha en tjock smet så att det blir lätt att blanda ut klumparna. Jag är lite dålig på vispa, så jag använder elvisp, men det är säkert enklare att bara vispa för hand när man ska göra en sån här liten smet. Det är inte himla noga med klimpar, man försöker vispa ut klimparna så gott det går, men man kommer inte märka någon större skillnad på slutresultatet om det finns en och annan liten klimp med. När jag tycker det ser ganska slätt ut, så har jag i resten av vätskan, alltså i mitt fall gräddemjölk och lite fläskspad. Och så vispar jag smeten lite till så att den ska bli färdig. Sen var det frågan om salt och socker. Ja, jag smakade på den här smeten fräckt med fingret i smeten. Det gör inte så mycket, det är bara jag som ska äta, och dessutom hettas det upp så mycket så att alla eventuella bakterier försvinner. Jag tyckte det redan var lagom salt, så här visar jag saltet ändå. Jag hoppade över det, men jag tyckte att det kunde behövas en gnutta socker. Så jag har i någon tesked socker ungefär. Det här är ju inte något viktigt hur stora mängderna är exakt, utan man kör så mycket socker som man tycker verkar bra. Ja, sen nu var det dags att ta ut fläsktärningarna ur ugnen. Och då är formen varm, och det tror jag bara är en fördel. Så jag
Det puttrar lite vid sidan där. Ja, jag häller den över tärningarna. Och sen får man ta vantar på sig så att man inte bränner sig. Och ställa in formen i ugnen igen. Jag tycker absolut att man ska köra sin pannkaka på 225 grader. Då får man så här fin färg som jag har fått på min pannkaka. Om man kör på 200 som det står i många recept så blir det en blek och lite tråkig pannkaka. Och det är inte bara en utseendefråga utan blir den blek så smakar den annorlunda också. Jag vill ha min pannkaka lite brun och vill du också ha det så kör på 225 grader. En stor ugnspannkaka i en långpanna kan behöva 25-30 minuter. Min pannkaka behövde drygt 20 minuter, så 20-25 minuter för en mindre ugnspannkaka. Ja, titta så fin den blev. Den lossnade ju jättefint från kanterna och bubblade upp så där fint. Soufflera som det heter när äggsmet bubblar upp så där när man gräddar den. Jag blev väldigt nöjd med den här kakan och den var lika god som den ser ut. Det här är något man snabbt kan få till när man ska äta ensam. Ett ägg, lite mjöl, lite mjölk och en 20 minuter i ugnen så har man en liten festmåltid. Om man sedan en fin lingonsylt till så är lyckan fullkomlig tycker jag. Det här är verkligen mat som värmer både magen och själen. Kanske lite stabbigt på sommaren när det är en varm dag. Men en kall dag när det regnar lite ute. Då är det här som gjort för att tillagas. Hoppas att du blir sugen också och försöker på det här. Så hörs vi snart igen. Hej så länge.